Ok, kødda, fikk det til. Du fikk det til, ja? Ja. Marie! Marie! Hør og hold i ballen nå da! Det er god tid der! Ut igjen på rett siden nå, smalt! Nespetale, kom an Nespe, kom igjen! Rett siden nå da, på rett siden! Ida! Vi er helt oppe! Helt oppe på linja! Nå nå! Tett, tett, tett! Finne! Jeg skal vekke ett sekund. Altid. Hva er det så, Frode? Ja. Fortsätt Anna! Fortsätt Anna! Come on!
Lisa! Sätt in på! Och så tätt om olje! Det nöjan, det nöjan! Bara ligg där, bara ligg där. Halt upp på sträckan. Roligt, Halle! Näste, kom och Halle, kom och Halle. Häng, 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 häng! Bra, näste! Näste, Halle, kom on! Come back. Yeah.
Kristina. Kristina. Har ikke du stoppet en tur igjen, du da? Ja. Må ikke miste fokus på ball. Neste! Hva er det, Kristina?
Maria! Kom nu ut. Jag ut igen, head up. Gunnar, lyft upp. Domar!
det nog kom till medien där. Det är ju inte siktigt att det är lika lätt. Det var inte svärt. Men nu är jag skönt ned. Det gjorde jag heller. Ja, kom här, kom på! Nästa! Oh, nu har vi här ljud här. Tre poäng! Det är lågt nu då! Nej, jag kan säga. La mig ner så bara... Vi kan lopp igen! Ta det, ta det! Ja det. Bara sving den ner. Här nu nu. Och hands. Och nästan takar. Jag kan bara stå där, det visar tiden nu. Anna, Anna! Lyft upp här minuter. Ja. Ut! Sätt på mitten! Sträck igen! Det är sån var här. Kom hit, kom hit alla. Locka två stycken. Kom, Talle, det är din! Bra, Talle, nästa! Jag ska kanske inte ropa så mycket som står här på film. Lite för. Nu må jag skruva upp lite intensiteten här. Iben!
Tack in. Håll bredda. Håll bredda. Kom och Talle! Ja, bra Anna, rolig, rolig, rolig. Målena! Målena, Lena! Kom igjen, Talle, det er din. Bra ball! Vi måste i alla fall till avslutningen i dag. Kristina, kom igen! Ta den på sidan! Goda! Lite högre! Ja, bra! Passa, passa! Ta med Anna. Klar, bocken här framme. Pass. Kom igen, vad vill du med? Jag vet inte. Kom igen, Volda! Bra, Kristina! Kom Kristina! Slå ner nu! Kom igen upp igen, kom igen! Kom igen! Följ med! Anna, det är din! Jag glömmer kameran. Ja,
Vinner kviten, vi jobbar bra. Det är de, Kristina. Ha rätt sidan nu då. Nedom, nedom. Vinner den! Kom on! Oh, rolig! Hold line! Kom on, Ida! Kom on! Inte så att köpa! Kom on, Benny! Kom on! Kom on, Talle! Kom on, Lilla! Kom on! Bara bytt nu. Kom on, Ida! Kör på! Ta ut det sista nu! Hopp, hopp! Marie, kom igen upp nu då! Hopp! Vägen fram! Kom igen nu! Ida, bakom! Så långt. En gång till, Anna. Bra. Fortsätt. Det är ingen som är där.
Stand up, stand up. Upp in. Upp i silvetter. Ja, ja, upp i. Upp i Oda. Slapp av, jenter! Ta den! Hanna! Kristina! Helene! Varsin! Kom, Talle! Offside! Birger? Vet du, det var to i offside. Ja, det var det. Denne var helt tydelig. Ja da, det er det. Det er like grannløst. Vi er utspill nå, jente! Her skal vi stoppe det! Talle må orke på den. På rett side, på rett side, på rett side! Anna, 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 perfekt! Ikke slippe nå! Du orker siste minutter, altså. Bra, fortsatt, Anna! Fortsatt, Anna! Kom, Talle!